Berättelse. Hälsa är det viktigaste. John var en vanlig kille med en extraordinär passion för livet. Varje morgon snörde han på sig löparskorna och gick ut i parken. Den friska luften fyllde lungorna när han joggade och njöt av de livliga omgivningarna. Han älskade känslan av frihet som kom från att vara aktiv. Hälsa var hans högsta prioritet, och han trodde att det var grunden för ett lyckligt liv. Men lite visste han, denna resa skulle snart testas. När han sprang, han märkte att en grupp vänner skrattade och hade kul. Deras röster bar på vinden och påminde honom om glädjen av anslutning. John log och kände sig tacksam för det liv han hade, omedveten om utmaningarna framför sig. Han avslutade sin körning, kände sig uppfriskad, redo att ta itu med dagen. På jobbet stod John inför ökande tryck. Tidsfristerna hotade, och hans arbetsbelastning kändes överväldigande. Han satt vid skrivbordet, stirrade på sin datorskärm och kände vikten av stress. Hans hälsosamma rutin började glida när han prioriterade arbete framför välbefinnande. Lunchpauser förvandlades till snabba mellanmål vid hans skrivbord, vilket gav upphov till hans ångest. Johns kollegor märkte förändringen, men han borstade bort deras oro. Han var fast besluten att bevisa sig i sitt jobb och trodde att det var värt offret. Men när dagarna förvandlades till veckor kände han sig mer utmattad och mindre motiverad. Hans kropp längtade efter träning och hälsosamma måltider som han en gång hade älskat. Det var dags för en verklighetskontroll. Han behövde återta kontrollen. En ödesdigra dag besökte John läkaren för en rutinkontroll. Han kände en knut i magen när han väntade på resultaten. Läkaren kom in, hans uttryck allvarligt, och Johns hjärta rusade. Dina kolesterolnivåer är högre än de borde vara, sa läkaren. John kände en våg av panik skölja över honom. Det var inte den nyhet han ville ha. Han hade alltid varit stolt över sin hälsa, men hade han låtit det glida iväg? Läkaren betonade vikten av en balanserad livsstil. Hälsa är den viktigaste tillgången du har, varnade han. John lämnade kontoret och kände sig skakad och insåg att han behövde göra förändringar. Väckarklockan var tydlig. Det var dags att prioritera hälsan igen. Fast besluten att vända saker och ting, engagerade sig John för en hälsosammare livsstil. Han fyllde sitt kök med färsk frukt och grönsaker, upphetsad över att laga mat igen. Måltidsförberedelser blev hans nya ritual och ersatte snabbmaten han hade förlitat sig på. Varje färgglad maträtt påminde honom om vikten av näring. Han forskade på recept, ivrig att utforska nya smaker samtidigt som han nära sin kropp. John avsatte också tid för daglig träning och återupplivade sin kärlek till löpning. Han kände sig energisk och bjöd in vänner att gå med honom och förvandlade träningspass till social tid. Skratt ekade genom parken när de joggade tillsammans och stärkte deras band. John kände en förnyad känsla av syfte, redo att omfamna denna resa. Hälsa var hans prioritet, och han var fast besluten att få det att hålla. När John dök in i sin träningsrutin uppstod utmaningar.
Vissa dagar kände han sig trög och omotiverad och ifrågasatte sitt engagemang. På gymmet kämpade han för att lyfta vikter och kände sig besegrad. Men hans tränare uppmuntrade honom och påminde honom om att framsteg tar tid. Varje litet steg räknas, sa tränaren och gav hopp hos Jon. Han drev igenom obehaget och visste att tillväxten kommer från uthållighet. Gradvis började han se förbättringar, både fysiskt och mentalt. Johannes självförtroende växte, och han njöt av den styrka han byggde upp. Med varje träningspass kände han en djupare koppling till sin kropp och hälsa. Hinder blev trappstenar på hans väg till ett hälsosammare liv. Jon sökte kunskap och gemenskap för att förbättra sin hälsoresa. Han deltog i lokala hälsoseminarier, ivrig att lära av experter. Atmosfären surrade av energi när deltagarna utbytte tips och berättelser. Han kände sig inspirerad av andra som delade liknande strider och triumfer. Jon anslöt sig till en grupp som fokuserade på hälsosamt liv och ansvarsskyldighet. Tillsammans satte de upp mål och firade prestationer, stora som små. Stödsystemet motiverade honom att hålla sig på rätt spår. Han insåg att han inte var ensam på den här resan. Andra stod också inför utmaningar. Vänskap blomstrade, rotade i ett gemensamt uppdrag för välbefinnande. Denna gemenskap blev en viktig del av Jons väg till ett hälsosammare liv. När Jon utvecklades upptäckte han vikten av mindfulness. Han började träna yoga och hitta lugn i sinnets stillhet. Sessionerna grundade honom och hjälpte till att lindra stress och ångest. Naturen blev hans fristad. Han praktiserade ofta utomhus. Han andades i frisk luft och kände en koppling till världen omkring sig. Mindfulness lärde honom att lyssna på sin kropp och hedra dess behov. Jon lärde sig att balansera arbete, träning och avkoppling. Detta holistiska tillvägagångssätt berikade hans hälsoresa och främjade inre fred. Han kände sig bemyndigad att göra val som överensstämde med hans värderingar. Hälsan var inte bara fysisk, den omfattade kropp, sinne och ande. Näring blev en hörnsten i Jons förnyade livsstil. Han utforskade olika dieter, med fokus på hela livsmedel och balanserade måltider. Matlagning med vänner gjorde måltidsförberedelser till en rolig, social aktivitet. De delade recept och tips och upptäckte nya ingredienser tillsammans. Jon kände skillnaden. Hans energinivåer steg och han kände sig lättare. Sambandet mellan näring och välbefinnande blev kristallklart. Han älskade att experimentera med smaker och färger, vilket gjorde måltiderna spännande. Middagssammankomster förvandlades till firande av hälsa och vänskap. Skratt fyllde luften när hon njöt av utsökt, närande mat. Att dela denna resa med vänner gjorde det desto mer givande. Trots hans framsteg var motgångar oundvikliga. En helg befann sig Jon överväldigad och sträckte sig efter komfortmat. Han satt i soffan, tittade tanklöst på TV, kände sig skyldig till sina val.
De en gång livfulla måltiderna ersattes med chips och läsk, en välbekant fälla. Han insåg att han hade glidit tillbaka till gamla vanor och kände sig besegrad. Men snarare än att välta sig i förtvivlan bestämde han sig för att reflektera över vad som hände. John förstod att motgångar var en del av resan, inte slutet. Han gjorde en plan för att komma tillbaka på rätt spår, med fokus på självmedkänsla. Med förnyad beslutsamhet bestämde han sig för att lära av denna erfarenhet. Det var dags att stiga upp igen och fortsätta resan mot hälsa. För att förringra sin ande sökte John tröst i naturen. Han vandrade i de närliggande bergen och kände att den friska luften stärkte honom. Landskapets skönhet påminde honom om livets enkla nöjen. Varje steg på leden kändes befriande och släppte stress och negativitet. John pausade för att ta in utsikten och kände sig tacksam för sin resa. Naturen blev en inspirationskälla och drev hans önskan om hälsa. Han började integrera utomhusaktiviteter i sin rutin. Vandring med vänner förvandlades till ett veckoäventyr, bindning över delade upplevelser. John kände sig levande och omfamnade den naturliga världen och dess helande kraft. Denna koppling till naturen fördjupade hans uppskattning för hans hälsa. Med en förnyad känsla av syfte satte John nya hälsomål. Han skrev ner dem, vilket gjorde dem påtagliga och uppnåbara. Från att köra en 5K till att behärska en ny yogaställning var han upphetsad. John trodde att målsättningen höll honom motiverad och ansvarig. Han delade sina ambitioner med sin stödgrupp och bjöd in uppmuntran. Varje milstolpe blev en hyllning till hans engagemang för hälsa. John visualiserade sin framgång och föreställde sig att han korsade mållinjen. Denna process drev hans beslutsamhet och inspirerade honom att driva vidare. Han omfamnade utmaningar som möjligheter till tillväxt och lärande. Resan var lika viktig som destinationen. Han var redo. När John tränade hårdare byggde han motståndskraft både fysiskt och mentalt. Varje träning pressade honom bortom sina gränser och avslöjade hans inre styrka. Han lärde sig att omfamna obehag som en del av tillväxtprocessen. Med varje droppe svett kände han en känsla av prestation. Utmaningarna blev möjligheter att bevisa sig själv. John upptäckte kraften i ett positivt tänkesätt. Det förändrade allt. Han firade små segrar och visste att de gav betydande framsteg. Hans självdisciplin växte och formade honom till en mer motståndskraftig person. John insåg att hans styrka kommer från att övervinna strider. Han blev den bästa versionen av sig själv, ett träningspass i taget. Motiverad av sin omvandling bestämde sig John för att dela sin historia. Han talade vid samhällsevenemang och ökade medvetenheten om hälsa och välbefinnande. Hans passion resonerade med andra, väckte intresse och motivation. John delade tips och resurser och uppmuntrade människor att ta hand om sin hälsa. Hans resa inspirerade otaliga andra att prioritera sitt välbefinnande. Han kände en känsla av uppfyllelse, visste att han kunde göra skillnad.
John anslöt sig till individer som står inför liknande strider och erbjuder stöd. Samhället samlades kring budskapet om hälsa som en prioritet. Han organiserade workshops och förvandlade medvetenhet till handling för en hälsosammare livsstil. Johans resa hade kommit i full circle. Han var nu en ledstjärna för hopp. Efter månader av hårt arbete lönade sig Johns uthållighet. Han avslutade sitt första 5K-lopp och korsade mållinjen med spänning. Hans vänner hejade på honom och delade i glädjen över hans prestation. Trofén kändes tung i händerna, men stoltheten var ännu tyngre. John firade med en sammankomst och hedrade inte bara loppet utan resan. Skratt och glädje fyllde luften när de delade berättelser om sina upplevelser. Han reflekterade över hur långt han hade kommit och kände sig tacksam för sitt stödsystem. Varje milstolpe var ett bevis på hans engagemang för hälsa. John visste att detta bara var början. Det fanns fler mål att jaga. Han kände sig uppfriskad, redo att ta itu med alla utmaningar som ligger framför sig. När John fortsatte sin resa lärde han sig vikten av hydrering. Han gjorde det till en vana att bära en vattenflaska vart han än gick. Under picknick med vänner betonade han fördelarna med att hålla sig hydratiserad. Vatten är viktigt för våra kroppar, förklarade han och delade sin nyfunna kunskap. John kände skillnaden. Korrekt hydrering förbättrade hans energinivåer. Han uppmuntrade sina vänner att dricka mer vatten, vilket gjorde det till en rolig utmaning. De skapade färgglada, infunderade vattenrecept, vilket gjorde hydrering spännande. John insåg att små förändringar kunde leda till betydande förbättringar. Han kände sig stolt över att dela med sig av vad han hade lärt sig och främja en hälsokultur. Hydrering blev en nyckelkomponent i hans övergripande wellnessrutin. I sin strävan efter hälsa upptäckte John vikten av vila och återhämtning. Han lärde sig att vila inte var ett tecken på svaghet utan en avgörande del av framstegen. Att införliva vilodagar i sin rutin gjorde det möjligt för hans kropp att läka. John omfamnade aktiviteter som stretching och yoga, främjande av avkoppling. Han fann glädje i att lyssna på sin kropp och respektera dess behov av återhämtning. Denna nyfunna förståelse hjälpte till att förhindra utbrändhet och skador. John prioriterade sömn och insåg dess inverkan på den allmänna hälsan. Han kände sig mer energisk och fokuserad under träningen tack vare ordentlig vila. Att omfamna återhämtning blev en viktig aspekt av hans hälsoresa. John förstod att balans var nyckeln till hållbart välbefinnande. När Johannes gick framåt började frestelser dyka upp oftare. Vid sociala sammankomster vinkade ohälsosamma mellanmål honom från varje hörn. Han kände ögonblick av svaghet, men han hade lärt sig att navigera begär. John övade måttlighet och tillät sig enstaka godis utan skuld. Han fokuserade på att göra hälsosammare val och välja näringsrika alternativ. Balans är viktigt, påminde han sig själv och höll sig trogen mot sina mål. Hans vänner stödde honom och gick ofta med på hälsosammare val. John kände sig bemyndigad att fatta beslut i linje med hans värderingar.
Han förstod att en övergivenhet inte skulle spåra ur hans framsteg. Frestelser blev möjligheter att bekräfta sitt engagemang för hälsa. Johns resa inspirerade dem omkring honom och skapade en krusningseffekt i hans samhälle. Vänner började anta hälsosammare vanor, motiverade av hans omvandling. Han organiserade gruppträning i parken och bjöd in alla att gå med. Energin var smittsam när de tränade tillsammans, skrattade och uppmuntrade varandra. John kände en känsla av stolthet, visste att han hade utlöst positiva förändringar. Samhället omfamnade denna nya livsstil och främjade en kultur av välbefinnande. Människor började dela sina berättelser och skapa ett stödjande nätverk. John insåg att hälsa var en kollektiv resa, inte en ensam. Tillsammans firade de prestationer och motiverade varandra att fortsätta. Ringeffekten av hans resa hade förvandlats till en rörelse för hälsa. När Johns fysiska hälsa förbättrades insåg han vikten av mental hälsa. Han började integrera mindfulness-praxis i sin dagliga rutin. Meditation blev en fristad för honom, vilket gav klarhet och fred. John lärde sig att hantera stress genom andningsövningar och reflektion. Han förstod att mentalt välbefinnande var lika viktigt som fysisk kondition. Att prioritera egenvård gjorde det möjligt för honom att upprätthålla balans i sitt liv. John uppmuntrade vänner att utforska psykiska metoder också. De delade erfarenheter och främjade öppna diskussioner om välbefinnande. Detta holistiska tillvägagångssätt berikade hans resa och skapade en djupare koppling till jaget. John kände sig bemyndigad och omfamnade både kropp och själ i sin strävan efter hälsa. Med nyvunnen självförtroende sökte John nya utmaningar. Han anmälde sig till ett hinderbanelopp, upphetsad men ändå nervös. Händelsen testade hans fysiska och mentala gränser på sätt som han inte hade förväntat sig. När han mötte varje hinder drev han igenom självtvivel och rädsla. John kände sig upphetsad när han erövrade utmaningar en efter en. Kamratskapet med meddeltagare drev hans beslutsamhet. Han insåg att tillväxt ofta kommer från att gå utanför komfortzoner. Att korsa mållinjen kändes som en monumental prestation. John firade inte bara segern utan resande tog för att komma dit. Han förstod att utmaningar var möjligheter till tillväxt och upptäckt. Matlagning blev ett glädjande och kreativt utlopp för John. Han experimenterade med smaker och ingredienser, vilket gjorde hälsosamma måltider roliga. Varje maträtt var ett firande av näring, sprängfull av färg och smak. John älskade att bjuda in vänner för att dela sina kulinariska skapelser. De samlades runt bordet och njöt inte bara av maten utan sällskapet. Att laga mat tillsammans förvandlades till en bindande upplevelse, fylld med skratt. John kände sig bemyndigad av den kunskap han fick om näring. Han upptäckte glädjen att ge näring åt sig själv och andra genom mat. Hälsosam kost förvandlas från en syssla till ett härligt äventyr. John omfamnade matlagning som en viktig del av sin friskvårdsresa.
John omfamnade kraften i positivitet när han fortsatte sin resa. Han började journalföra, reflektera över sina tankar och erfarenheter. Tacksamhet blev en daglig praxis och skiftade hans tankesätt till överflöd. John skrev positiva bekräftelser och förstärkte sitt engagemang för hälsa. Denna praxis hjälpte honom att övervinna negativt självtal och tvivel. Han delade sina insikter med vänner och uppmuntrade dem att anta liknande vanor. Positivitet blev en hörnsten i hans livsstil och påverkade alla livsområden. John kände sig lättare och mer motståndskraftig, redo att möta utmaningar direkt. Krusningseffekterna av positivitet spred sig inom hans samhälle. Tillsammans firade de inte bara prestationer utan glädjen över resan. John insåg vikten av en solid morgonrutin. Han började sina dagar med mindfulness och satte en positiv ton för vad som låg framför sig. Att smutta på grönt te medan journalföring blev en omhuldad ritual. John tog sig tid att sträcka sig och meditera, centrera sitt sinne och kropp. Denna rutin hjälpte honom att övergå från sömn till en produktiv dag. Han kände sig energisk och fokuserad, redo att ta itu med sina mål. John delade sin morgonrutin med vänner och uppmuntrade dem att prova det. De började sina morgnar tillsammans och skapade en känsla av gemenskap. Morgonerna förvandlades till en helig tid för John omfamnade de förändringar han hade genomgått under de senaste månaderna. Han tittade i spegeln och märkte den fysiska och emotionella tillväxten. Förtroendet strålade från honom, ett bevis på hans hårda arbete. Varje förändring var en påminnelse om hans engagemang för hälsa och välbefinnande. John firade inte bara den fysiska omvandlingen utan den inre styrkan han hade odlat. Han delade sin resa online och inspirerade andra att omfamna sina vägar. Feedbacken strömmade in, och han kände en känsla av tillhörighet i denna gemenskap. John förstod att förändring var en kontinuerlig process, inte en destination. Varje dag presenterade nya möjligheter till tillväxt och självupptäckt. Han var glad över att se vart denna resa skulle ta honom nästa gång. John började prioritera sömn som en avgörande aspekt av hans hälsa. Han lärde sig att kvalitetsvila var avgörande för återhämtning och övergripande välbefinnande. Att skapa en rutin för sänggåendet hjälpte honom att varva ner efter hektiska dagar. Han dämpade lamporna och stängde av skärmar och bjöd in lugn i sitt utrymme. John kände skillnaden. Bättre sömn förbättrade hans humör och fokus. Vänner märkte de positiva förändringarna i honom, vilket ledde till diskussioner om sömn. De delade tips om att skapa vilsamma miljöer, främja ett gemensamt tillvägagångssätt. John insåg att sömn var en viktig pelare för hälsan, ofta förbisedd. Han uppmuntrade andra att prioritera vila som en del av sin resa. Tillsammans firade de fördelarna med en god natts sömn. Motiverad av sin resa bestämde sig John för att ge tillbaka till samhället. Han deltog frivilligt på lokala hälsomässor, ivrig att dela med sig av sin kunskap. Han engagerade sig i samhällsmedlemmar och gav resurser och råd. John kände en djup känsla av uppfyllelse när han hjälpte andra på deras hälsoresor.
Han organiserade workshops med fokus på näring och fitnessutbildning. Samhället svarade positivt, ivrigt att lära sig och delta. John insåg att hälsa är en kollektiv ansträngning, och alla gynnas. Volontärarbete kopplade honom till andra, vilket förstärkte vikten av stöd. Tillsammans byggde de ett hälsosammare samhälle som främjar medvetenhet och handling. John kände sig stolt över att vara en del av en rörelse dedikerad till välbefinnande. När John fortsatte att omfamna hälsa sökte han nya hobbyer. Han utforskade olika fitnessklasser, ivrig att utmana sig själv. Från dans till kampsport, varje klass gav ny spänning. John älskade spänningen att lära sig något nytt och träffa nya människor. Dessa aktiviteter diversifierade hans rutin, höll den fräsch och engagerande. Han kände sig uppfriskad av sorten och förbättrade sin fysiska och mentala hälsa. John uppmuntrade vänner att gå med honom i dessa nya äventyr. Tillsammans upptäckte de roliga sätt att hålla sig aktiva medan de njuter av varandras sällskap. Dessa hobbyer förvandlade träning till en glädjefylld upplevelse. Johns resa blev ett firande av utforskning och kreativitet. Motgångar är en naturlig del av varje resa, och John mötte dem med motståndskraft. En kväll samlades han och hans vänner för att dela sina strider. De öppnade sig för utmaningar, rädslor och stunder av tvivel. John insåg att sårbarheten förde dem närmare varandra. Stödjande ord och delade upplevelser fyllde rummet och skapade ett säkert utrymme. De brainstormade lösningar och hjälpte varandra att navigera hinder. John förstod att motgångar var möjligheter till tillväxt, inte misslyckanden. Tillsammans bekräftade de sitt engagemang för hälsa och välbefinnande. Bandet de delade stärkte deras beslutsamhet att fortsätta driva framåt. John kände sig tacksam för denna gemenskap av stöd inför utmaningar. John upptäckte tacksamhetens kraft som en viktig del av sin resa. Varje dag tog han sig tid att reflektera över vad han var tacksam för. Journalning utomhus blev en omhuldad ritual som förbinder honom till naturen. Denna praxis förändrade hans tankesätt och fokuserade på överflöd snarare än brist. John delade sin tacksamhetspraxis med vänner och inspirerade dem att gå med. Tillsammans skapade de en tacksamhetscirkel och delade sina reflektioner varje vecka. Den positiva energin främjade djupare förbindelser och uppskattning för livet. John insåg att tacksamhet inte bara förbättrade hans tankesätt utan också hans hälsa. Det blev en daglig påminnelse om skönheten i både utmaningar och triumfer. Med tacksamhet kände han sig mer grundad och uppfylld på sin resa. När Johannes fortsatte sin resa såg han framåt med hopp och beslutsamhet. Han reflekterade över hur långt han hade kommit och lärdomarna. Nya mål började bildas i hans sinne och spännande honom för framtiden. John föreställde sig ett liv fyllt med hälsa, lycka och syfte. Han kände sig bemyndigad av den kunskap och erfarenheter han hade fått. Varje dag var en ny möjlighet att växa och frodas.
John förstod att resan pågick, utan mållinje. Han omfamnade osäkerheten, redo att möta vad som än kom härnäst. Med ett hjärta fullt av tacksamhet gick han tryggt in i framtiden. John var engagerad i att göra hälsa till en livslång strävan. John kände sig tvungen att dela sin historia långt och brett. Han organiserade samtal på lokala samhällscentra, ivrig att inspirera andra. Hans resa resonerade hos många, väckte intresse och motivation. John delade både triumfer och strider och betonade äkthet. Människor kopplade till hans sårbarhet, ser sig själva i hans berättelse. Han uppmuntrade dem att ta sina första steg mot bättre hälsa. Johns passion antände en önskan om förändring i publiken. Han kände en känsla av syfte med att ge andra möjlighet att prioritera välbefinnande. Effekten av hans ord var djup och skapade krusningar av inspiration. John visste att det var en viktig del av hans uppdrag att dela sin resa. John fördjupade sig i lokala händelser och omfamnade samhällets anda. Han deltog i roliga löpningar och hälsomässor och firade välbefinnande tillsammans. Energin var smittsam när deltagarna hejade på varandra. John älskade känslan av kamratskap och delade mål bland främlingar. Dessa händelser blev en plattform för att öka medvetenheten om hälsa. Han uppmuntrade andra att gå med honom och främja en känsla av tillhörighet. John insåg att samhällsengagemang berikade hans egen resa. Tillsammans skapade de ett levande väv av hälsa och stöd. Han kände sig stolt över att vara en del av en rörelse som firade välbefinnande. Glädjen över dessa händelser stärkte hans engagemang för ett hälsosammare samhälle. Johns kulinariska äventyr ledde honom att utforska nya kök. Han besökte bondemarknader, upphetsad av mångfalden av färskvaror. Varje besök väckte kreativitet i köket och inspirerade nya rätter. John älskade att experimentera med smaker från hela världen. Han upptäckte glädjen att laga hälsosamma måltider som också var kulturellt rika. Att dela dessa rätter med vänner blev ett firande av mångfald. De utforskade olika kulturer genom mat och skapade meningsfulla kontakter. John kände en känsla av äventyr när han gick utanför sin komfortzon. Matlagning blev ett sätt att hedra traditioner samtidigt som man främjar hälsa. Denna utforskning fördjupade hans uppskattning för näringsrika, smakrika måltider. John tog sig tid att reflektera över sin tillväxt och omvandling. Sittande i parken funderade han på lärdomarna på vägen. Han kände sig tacksam för de utmaningar som hade format honom till den han var. Varje kamp hade byggt motståndskraft och lärt honom värdet av uthållighet. John insåg vikten av självmedkänsla i sin resa. Han firade framstegen, oavsett hur små, kände en känsla av stolthet. Att reflektera över hans resa gav upphov till hans önskan att fortsätta gå framåt. Han förstod att tillväxt var en kontinuerlig process, inte en destination. John kände sig upphetsad över framtiden, redo att anta nya utmaningar.
Denna reflektion stärkte hans engagemang för livslång hälsa och välbefinnande. John upptäckte rörelsens glädje genom dans. Han gick med i en lokal dansklass, ivrig att uttrycka sig kreativt. Rytmen och musiken antände en känsla av frihet inom honom. John älskade skrattet och kontakten med andra dansare. Dans blev ett glädjande sätt att hålla sig aktiv medan du hade kul. Han uppmuntrade vänner att gå med och förvandlade träning till en fest. Varje klass var en påminnelse om att rörelse kunde vara glädjande och befriande. John kände sig mer levande än någonsin och omfamnade ögonblickets energi. Denna nyfunna passion gav en livlig dimension till hans friskvårdsresa. Han förstod att hälsa inte bara handlade om disciplin utan också glädje. John prioriterade vårdande relationer som en del av sin hälsoresa. Han organiserade regelbundna sammankomster med vänner, med fokus på anslutning. Picknick blev en favorit, fylld med skratt och hälsosamma godisar. John visste att starka relationer bidrog till det allmänna välbefinnandet. Att dela måltider och erfarenheter fördjupade deras band och stödsystem. Han uppmuntrade öppenhet och sårbarhet i dessa sammankomster. John kände sig tacksam för nätverket av vänner som lyfte upp varandra. Tillsammans firade de prestationer och navigerade utmaningar. Denna känsla av gemenskap berikade hans hälsoresa djupt. John insåg att relationer var en viktig pelare i ett hälsosamt liv. John började förespråka hälsa och välbefinnande i lokala skolor. Han ville inspirera den yngre generationen att prioritera sin hälsa. Han besökte klassrum och delade berättelser och tips på ett engagerande sätt. John uppmuntrade eleverna att göra hälsosamma val tidigt. Hans passion resonerade med dem, väckte intresse och nyfikenhet. Han organiserade roliga aktiviteter för att främja fysisk kondition och näring. John kände sig bemyndigad att vara en positiv förebild för ungdomarna. Eleverna svarade med entusiasm, ivriga att lära sig och delta. Han förstod att odla hälsosamma vanor tidigt kan leda till livslånga fördelar. John var stolt över att vara en del av en rörelse som förespråkar framtida generationer. Genom sin resa lärde John vikten av balans. Han insåg att livet är en känslig dans mellan arbete, hälsa och relationer. John övade yoga och fann harmoni i sig själv och sin omgivning. Denna balans utvidgades till hans matvanor och träningsrutiner. Han lärde sig att lyssna på sin kropp och respektera dess behov utan ytterligheter. John uppmuntrade vänner att hitta sin egen balans i livet. Tillsammans diskuterade de strategier för att undvika utbrändhet och stress. Han förstod att balans var avgörande för hållbart välbefinnande. John omfamnade livets ebb och flöde och kände sig mer i fred. Denna resa mot balans berikade hans övergripande känsla av välbefinnande. John organiserade en fest för att hedra allas framsteg tillsammans. Evenemanget fylldes med glädje, skratt och delade berättelser om transformation. Han delade ut Hells Champion-utmärkelser till vänner för deras engagemang.
Varje pris representerade det hårda arbete och engagemang de hade visat. John kände sig stolt över att fira inte bara sin resa utan allas. Stämningen var fylld av positivitet och uppmuntran. De delade hälsosam mat, dansade och reflekterade över sina prestationer. John insåg att firandet av framsteg främjade en känsla av gemenskap. Denna händelse stärkte deras band och engagemang för hälsa. Tillsammans såg de framåt, glada för de resor som ännu skulle komma. John stod vid korsningen av sin resa, fylld av hopp och beslutsamhet. Han insåg att hälsa inte bara var en fas utan ett livslångt engagemang. Varje steg han tog var ett bevis på hans engagemang för välbefinnande. John förstod att resan skulle utvecklas, men principerna kvarstod. Han kände sig bemyndigad att omfamna alla utmaningar som låg framför sig. Med ett hjärta fullt av tacksamhet såg han tillbaka på sina framsteg. John var glad att fortsätta utforska nya vägar för hälsa. Han visste att varje dag var en möjlighet att lära sig och växa. Denna resa handlade om mer än bara hälsa. Det handlade om att leva fullt ut. John var redo att omfamna framtiden, engagerad i ett liv med välbefinnande.